Hej, välkommen tillbaka till en ny jävla vlogg. Idag är det lite kaos här hemma som ni hör. Och det är dags för oss att laga en tacogratäng. Det var ganska många år sedan jag gjorde den på YouTube nu, men jag tänker att det behövs en reminder. Och allt ni behöver på tacogratängen är Doritos. Ja, det är viktigt för de är så jävla goda. Så ost-Doritos. Ni behöver en röd paprika. Ni behöver gul lök. Ni behöver majs. Ni behöver köttfärs, tacokryddor, ost och granera med på toppen. Och sen salt och peppar basically. Klockan är som sagt 4:15 och det är dags snart för middag som sagt. Så nu sätter vi igång och vi börjar som sagt steka på paprika, lök, köttfärs med tacokryddor. Jag glömde säga det, majs också självklart i. Plats också i stekpannan med både köttet och grönsakerna, så lägg i allt på en gång. Det här är bara att det inte får plats riktigt i stekpannan här. Och sen då så varvar ni med den här. Med lite kaos. Men lite kaos kan jag också, jag vet inte. Lina, släng på ljudet i några klipp som vi precis hade, så kommer ni förstå att det var kaos här bakom nyss. Nu har vi fått i sig mat, så nu är allt lugnt. Men hon stod verkligen och bara mat. Vad hemskt. Nu kör vi på. Om ni tycker att den där blir lite stark, då kan ni blanda ut med vanlig crème fraîche också bara på toppen. Så, det brukar vi göra ibland. Och sen sista, precis som en lasagne egentligen, så lägger ni ost på toppen. Sådär, det här är faktiskt en liten roligare variant på tacos. Egentligen allt i den här gratängen är egentligen färdigt. Så nu är det egentligen bara att få en yta och att smälta osten blir så här god. Så jag brukar sätta in den på 200 grader och sen bara kolla hur ytan ser ut. Och sen är det bara att börja käka. Vad sa du, B? Den ser helt otrolig ut. Eller hur? Jag är så taggad att prova. Så här är den här gratängen. Alltså wow. Och herregud, jag fick avbryta allting för Ivy kom och gick med toaborsten. Alltså det här är det äckligaste jag vet, vill jag bara säga. Det här är det absolut äckligaste jag vet. Toaborstar som droppar. Mitt i när jag ska visa gratängen som är så vacker. Och mina fötter är helt kladdiga för jag har gått i toavattnet nu. Bajsvatten har jag gått i. Det är ju bajspartiklar i hela det här hemmet. Så att alla bajsblöjor, så att kiss kommer också i herregud. Nu ska vi i alla fall sätta oss och äta den här gratängen. Men jag vill verkligen bara säga det. Testa den. Det är verkligen en middag som både barn gillar, vuxna gillar. Men just om barn ska äta den, så dra ner på den starka crème fraîchen, för då blir det ganska starkt. Och jag tänkte också bara säga det att det är så jävla enkelt. Alltså man lagar den på så här 5 minuter och sen bara in i ugnen. Toppen för en barnfamilj. Nu ska vi äta. Tycker man då att det här är lite starkt, så brukar jag ha den här på bordet, så blandar man ut bara lite mer. Fan vad gott var med de här chipsen i botten. Gott va? Alltså det blir som det så här krispet på en bulle längst ner. Fattar du vad jag menar? Den här socker. Så gott. Vad tycker du, älskling? Jag har inte smakat den. Men du har ju ätit den. Wow! Den är en bomb. Åh herregud. Så. Toppen. Och där sitter en annan. Toppen. Så nu har vi alla ätit mat. John är in och nattar Ivy. Och jag tänker bara städa upp Ivys leksaker lite, för det gör jag alltid innan vi tar kväll. Så låt mig bara göra det och sen sätter vi oss ner och pratar.
nu kan jag börja ha en mysig kväll. Alltså man måste ställa undan alla leksaker. Jag vill lägga Lego där Lego ska vara. Greta Gris ska ligga där Greta Gris ligger. Och allt i snorning. För jag vill tro, och jag tycker jag märker på Ivy också, att det blir bättre lekar om det är i ordning till nästa dag. Såklart när de blir äldre och bygger någonting, då ska man ju inte riva det och sånt där. Det är klart att de ska fortsätta med leken. Men ni förstår, när det bara är kaos och bitar överallt, då är det, tycker jag, viktigt att det är ordning och reda så att man hittar allting nästa dag när man ska leka. Ja, det var min i alla fall tanke. Så nu sitter jag här och ammar, för att vi har fått in på rutin att barnen ungefär går och lägger sig ungefär samma tid som varandra. Så Ivy brukar gå och lägga sig mellan 7 och 8. Och nu är klockan 7:15 eller 7:10 här. Och det är fortfarande ljust. Det älskar jag med Spanien, att det inte blir mörkt. Så att här blir det typ mörkt kanske runt 7:45. Så att han ska snart sova. Jag brukar amma honom nu och sen brukar han inom kort somna därefter. Och sen tror jag att vi ska ha lite filmkväll. Vi har börjat kolla på Love is Blind. Alltså snälla. Alltså jag har så mycket åsikter om många som är med än så länge. Men än så länge har jag inte fastnat lika mycket som förra året. För att jag tyckte att förra året känns det som att ett var kanske lite mer drama. Eller det kändes så i alla fall. Och det här året känns det inte som att någon har klickat förutom ett par. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Men det är hon som har blont hår och han som har typ lite skägg. Och jag vet inte hur jag beskrev de här. Men jag kommer inte ihåg vad de heter. De tycker jag funkar asbra ihop i alla fall. Men de andra, jag känner bara som han Ola och hon med kort hår. Jag fattar inte varför hon är kvar med honom. Han nämner hennes hår så många gånger att jag till slut hade känt så här. Alltså snälla, du behöver inte dejta mig om du inte vill. Om du har ett så problem med mitt korta hår, varför dejtar du mig? Nej gud, jag har så mycket åsikter. Men vi får se om vi ska se Love is Blind eller Love Island, som nu har eller liksom final den här veckan. Nu är det ju torsdag, så att det är ju final. Det är för fan final idag. Oh my god. Sjukaste. Ja. Eller ska jag se sista avsnittet av Knutby-serien? Ja, vi får se helt enkelt. Men jag vill först och främst säga tack för all kärlek för senaste vloggen. Och tack för alla som har skrivit till mig och som känner samma sak som det här pressen att vara förälder. För jag vill bara gå tillbaka till en gång och säga det att det är så sjukt ibland hur folk tror att man vill. Så här, nu går vi ut till lekparken, eller nu går vi ut fast att det regnar, eller nu gör vi det här. Det är ju så här, ja, som jag tänker på mina behov, så är det inte det jag vill. Det är klart att jag också hellre vill ligga och kolla på tv när det regnar. Men när man har barn så måste man ju typ tänka på deras behov för ens egna. Ja, jag vet inte. Jag vet att jag har sjuk prestationsångest i mitt föräldraskap och jag tycker det är sjukt jobbigt. Och ju mer jag tänker på det ibland att så här, nu är man fast i det här. Man kommer alltid ha den här pressen på sig. Det kan ge mig sån ångest att så här, när ska den här pressen släppa? För jag tror att jag kommer alltid känna så här. Alltså när de blir äldre känner jag ännu mer, och ju äldre liksom han blir så känner jag också att så här, får han den uppmärksamheten han liksom behöver. Har jag haft liksom ögonkontakt tillräckligt mycket med honom och pratat tillräckligt mycket med honom idag som han behöver. Alltså det är så jobbigt. Det är så jobbigt verkligen att känna den här pressen. Och är det någon här ute som har hittat liksom nyckeln till att man inte ska känna det här, alltså call me. Verkligen. För att jag behöver hjälp. Jag känner verkligen det. Men som sagt, nu ska vi ha myskväll här snart. Så jag tänker att vi hörs imorgon istället. Idag har vi faktiskt jobbat hela dagen, fotat samarbeten och filmat in vissa grejer. Men imorgon är det mer en sån dag att jag behöver sitta och svara på lite mail. Det är lite grejer nu inför Girls of Stockholm släpp som jag måste besvara och klippa ihop. Sen ska jag faktiskt lyxa till det och ha en massagetid med Eva som kommer förbi. Men förutom det så är det en vanlig dag. Och Ivy kommer från förskolan. Hon går ju till förskolan med hon vid 10. Och sen brukar jag hämta henne vid 2. Så det är inte så många timmar. Så det är typ mellan 10 och 2 som jag jobbar liksom. Och det är nice. Det är underbart faktiskt. Men vi hörs imorgon igen hörni. Nu ska vi ha en trevlig kväll och jag hoppas ni har det underbart. Och vi hörs imorgon. Det är en ny morgon idag och jag kan säga att det är stel. Det är frostig stämning här hemma just nu. Bea är alltså literally jättearg på mig. Jag älskar att jag bara literally. Jo, du är lite arg på mig va? Jo men så här är det. Nej men vänta, jag måste först få berätta allting som har hänt. Det kan hända att jag och John kan längta hem lite till Sverige faktiskt. Det kan hända att vi gör det. Så då sa jag och John igår, vi låg och pratade i sängen i typ 3 timmar. Och så bestämde vi att vi åker hem nu i 2 veckor. Jag måste ju ändå hem för jobb. Så jag måste ju hem oavsett. Men då bestämde vi att även att han och Ivy åker hem. Och så är vi lite hemma, träffar lite vänner. För att John känner sig nog lite ensam här. För han har ju inte vänner så som jag är Bea här. Hanna kommer ner, Elin kommer ner. Och sådär. Och John hade ju såna här kompisar här. Men hela den veckan när de var här var det ju liksom spöregn. Alltså det var ju det som var så otur också. Att de fick inte ha kul här. Så det var ju det som jag bara, när Bea vaknade i morse jag bara, Bea...
Vi ska åka hem allihopa nu till Sverige. Tidigare. Jag tror vi åker tidigare än planerat. Hon bara nej. Hon ser bara väderprognosen. Och tänk då att vi har haft regn i 3 veckor här i Spanien. Och från och med nästa vecka ska det vara 20-22 grader och en strålande sol varje dag. Alltså jag åker inte hem. Jag har väntat i 3 veckor på solen. Jag åker inte hem tidigare när nu solen väl kommer. Så då sa jag tar ut 2 semesterdagar och stannar själv. Alltså, jag blir helt pirrig. Så glad. Men vad på riktigt, jag kan göra det. Ja, du vill stanna då liksom. Men Klara, vi skulle ju ligga och sola. Jag vet. Till Gos. Jag vet. Girls of Stockholm. Ja, till den premiären skulle vi få en tärn, ja. Men om vi åker hem onsdag då, B, då får vi måndag, tisdag, onsdag. Eller måndag, tisdag. Det ska inte vara fint måndag. Jo, det kommer det vara, Bea. Nej, men ärligt talat så... Det är egentligen inte så att jag vill åka hem tidigare. Det här är det värsta med mig och Bea. Vi är people pleasers. Så när jag hör att min kära man då, John, inte liksom... Eller att han längtar hem lite till lite vänner och sånt. Då blir jag så här, men självklart älskling, då ska vi åka hem på en gång så att du får lite kul. Och nu har jag ringt honom 2 gånger redan idag och bara så här: John, imorgon då så ska vi till lite... Eller liksom ska vi ha en liten utflykt, tänkte jag. Och ikväll kan vi gå ut och äta, bara du och jag, John. Alltså, du vet, jag har känt nu bara att nu måste jag ta hand om John, Bea. Och det här är jättejobbigt. Och då sa Bea så här: jag tror ni glömmer vad ni har. Jag tror de glömmer lite vad de har. För att jag tror alla hade drömt om att få vara här. Leva den här livsstilen vi har gjort. Jag vet. Äta god mat. Äta grillat kött varje dag. Äta grillat kött varje dag. Nej, men jag tror att man blir lite blind faktiskt. Man blir nog det. Ja. Men jag kan fatta ändå att John kan kännas lite ensam, Bea. Att hade du kanske inte haft mig. Vi gör ju väldigt mycket tillsammans, vi gillar samma saker. Vi har filmkvällar, det är typ det vi lever för. Ja, sen har inte John samma sociala behov som vi. Nej, det är så. Det har han inte. Nej. Men jag tror att han saknar det här bara att kunna typ gå ut och käka och känna någon och bara, ska vi gå ut och käka ikväll? Eller ska vi gå och träna tillsammans? Nu går han och tränar själv. Alltså förstår du? Jag tror bara en sån sak. Nu känner jag typ så här, fast att jag inte ens gillar att träna, så känner jag typ så här: jag vill bara träna. Vad vill du träna? Armar? Absolut, jag tar samma vikt som du. Alltså det är så jag blir nu. Alltså nu känner jag att jag måste typ göra det. Men oavsett vad så kommer vi ändå behöva åka tillbaka hit. Eller behöva, det låter som ett straff liksom. Ja. Alltså jag vill tillbaka, vill jag också säga. Alltså från 7 april till 25 april har vi gäster. Mamma kommer en vecka och sen veckan efter kommer min syrra och barnen. Så jag längtar ju, så att det blir ändå bara att vi är hemma typ 10 dagar. Men så att det är inte så att jag känner att jag vill åka hem och stanna nu för gott. Absolut inte. Men det är lite lyxigt att få alltså åka mellan 2 världar. Det är jättelyxigt. Nu ringer mamma. Hallå mamma. Så, nu har vi i alla fall ätit lite frukost, vi har druckit lite kaffe, han sover. Och jag och Bea försöker planera lite inför samarbeten som jag ska spela in. Och det är så roligt att vi har alltså en content-garderob som vi kallar det. Där har vi liksom alla samarbeten så att vi har dem liksom i ordning och allting. Och det är liksom Bea som har koll på de här grejerna. Här. Japp, här var en produkt jag behövde. Här är en till. Och 1000 tack. Så vi har liksom lite sånt jobb idag. Vi måste sitta lite med mejlen, planera lite datum och sådana saker. Så det ska vi göra. Men jag tänker att jag inväntar på att John ska komma hem också för att jag ska kunna lägga ifrån honom och kunna fokusera helt och hållet på jobb. Snart kommer som sagt Eva som ska massera mig. Och jag har faktiskt tagit nu massage nu i 2 veckor i rad nu, en gång i veckan. Jag tog förra veckan och nu ska jag ta den här veckan också. För att jag har känt det efter förlossningen att jag har haft så mycket vätska. Alltså verkligen. Så vi har gjort lite så här lymfdränagemassage eller vad det heter. Vet inte riktigt om det funkar, men det känns faktiskt bättre efter. Oj, nu vaknade du. Det känns faktiskt bra efter i alla fall. Så det ska vi göra idag igen. Men nu ska jag spela in lite jobb, sätta mig mejlen och jobba lite. Så hörs vi om en liten stund när Eva kommer. Älskade Eva är här igen. Och nu ska vi ha lite massage. Du, vi ska göra lymfmassage eller? Det ska vi. Visst är det så att det dränerar lite vätska och så? Det gör det. Inte bara vätska men också de slagg och så. slaggprodukter som ligger under huden. Vet du Eva, egentligen jag är ju sån där lite som är så här, funkar det här verkligen? Men det gör det lite va? Det gör det väldigt mycket. Hur kändes det? Jo, det kändes väldigt bra sist. Ja. Men ibland tänker jag om det är lite placebo. Nej, det är nej, inte. nej. Det funkar. Inte. Det funkar. Ja. Nu kör vi.
från en otrolig massage så bara svirade jag om. Så gick jag och John på en liten dejt här. Bea var snäll och stannade hemma faktiskt med Jalen, för han skulle sova nu under en timme. Då sa vi kanske lite snabb lunch. Så vi gick till ett ställe här och beställde in hela menyn. Vi badade lite i poolen samtidigt. Och vi har beställt in följande: gräcksallad, pommes, baconpommes med ost, wrap, korv till Ivy och mac and cheese. Wow, jag menar att det här är så gott. Det här har verkligen varit en vlogg där vi bara hoppar från ett ställe till ett annat. Men nu är vi hemma från lunchen. Och nu har jag lovat Ivy att vi ska... Vad ska vi göra? Ja! Vi ska rida häst! Och jag ska rida på min häst och Ivy på sin. Så nu ska vi ut på en liten tur. Häng med! Och vad bra att de står här i stallet. Mamma! Hallå, hallå! Så. Ja, precis. Man får klappa på hästen, Ivy. Klappar du på din också? Ja, bra. Underbart. Ska vi ut på och rida nu då? Ja. Ja, du måste få igång henne. Får vi inte tampa? Jo, nu måste vi få igång henne. Jo, kolla. Kolla, Ivy. Bra, Ivy. Bra. Gör hon det själv? Ja. Bra, Ivy. Min är så snabb. Oj. Oj, kom igen, Ivy. Hoppla. Bra. Den här är så jäkla snabb. Det går inte jättesnabbt. Gud, jag älskar min häst. Alltså jag är ju en riktig hästtjej, så det här är ju så jävla roligt för mig. Alltså jag hade dött för att få ha en sån här häst när jag var liten. Alltså jag hade ju käpphästar och fick fejka det själv och springa med mina egna ben liksom. Men det här, alltså det här är ju en egen... Ivy, Ivy. Ja, mammas häst och Ivys häst. Mysigt, älskling. Mamma. Ska mamma pussa? Men jag älskar verkligen att hela familjen älskar att leka med de här hästarna. Alltså, älskling. Ska vi klappa hästen lite, Ivy? Den vill äta lite gräs här. Säger hästen. Vilken fin häst. Nu har vi lekt färdigt där uppe och nu tar jag ett litet bad. För ovanlighetens skull inte med Ivy och inte med Jalen utan bara själv. Nu ska jag bara ta det lite lugnt, luta ut tillbaka och bara chilla lite. Och sen ska faktiskt jag och John på dejt. För när Ivy väl har somnat, Bea vill vara hemma och kolla Love Island-finalen. Så då sa vi det att Ivy vaknar liksom ingenting. Så att då är Bea hemma, Ivy ligger och sover och vi med Jalen och så ska vi gå ut och äta en middag. Och det har inte vi gjort typ, alltså sen vi fick barn tänkte jag säga, men det är klart att vi har det någon gång. Men vi har ju aldrig hjälpt kvällar eller så, utan mamma, när de har hjälpt oss så är det varit dagtid. Så det ska bli väldigt mysigt att bara gå ut och äta en liten middag bara vi två. Inte något fancy ställe, men vi ska gå till ett ställe som John har hypat sönder. Alltså han har hypat det här stället sen alltså vi var där i somras, eller sen han var där i somras, jag har inte varit där än. Så han var där med några killkompisar och bara, det här är det godaste köttet jag har ätit. Så jag sa bara, okej, vet du vad, då går vi dit ikväll och så ska vi se om det här köttet är så jävla gott. Men nu tänkte jag bada lite och bara njuta och så hörs vi alldeles snart. Oj, här kommer han. Wow. Nu ska vi alltså ut på dejt och jag gick upp 5 minuter innan. Jag låg kvar lite för länge i badet, det var så jävla skönt. Och nu ska vi på dejt till den här köttrestaurangen som du har pratat om. Ja. Den ligger i Marbella stad, så vi tar bilen dit. Jalen ligger och sover här bak i bilbarnstolen. Så vi hoppas att han sover nu under hela dejten så att vi får ha en mysig, härlig dejt. Fy fan vad trevligt det är när barnen är så här små, för då får man ju prata till punkt.
Eller hur? Ja, 100%. Men sen vill jag också säga det. Fan vad mycket roligare det är i Ivys ålder ändå. För att Ivys ålder, den är otrolig just nu. För att hon, alltså det kommer så mycket roliga ord. När hon ska vara ett lejon så gör hon så här. Alltså hon är så jävla rolig just nu. Håller inte du med? Jo. Alltså så jag kan säga så här, det blir jobbigare ju äldre. Just för att de så här kräver mer och så. Men fan vad mycket roligare det blir också tycker jag. Ja, det håller jag med faktiskt. Alltså när hon gör sina grimaser, när hon pratar på sitt språk, när hon säger sina ord som man bara förstår för att hon alltid har sagt dem så. Nej, men alltså det blir så jävla mycket roligare. Men som sagt, nu åker vi mot restaurangen, får vi se vad den här restaurangen har att bjuda på helt enkelt. Och jag har så höga förväntningar, för som sagt, John har hypat det här köttet sedan vi var här i somras. Så nu kör vi. Så nu har vi äntligen fått en parkering. Och det är verkligen så här skönt ute ikväll. Alltså vi känns där som en sommarkväll typ. Det är jätteskönt ute. Det stod i bilen att det var 17 grader och klockan är typ 7:15 på kvällen. Perfekt alltså. Jalen vaknade till lite nu när vi la över honom i vagnen. Så jag hoppas han bara somnar snart. Så att det blir en lugn och härlig kväll. Och att vi kan få njuta av maten. Ja, han har vaknat lite. Men amningen funkar alltid om det skulle vara kris. Så att nu är jag skithungrig älskling. Alltså vi fan vad mysigt att du och jag kommer iväg lite. Alltså det är så jävla viktigt. Alltså jag tycker det är lätt att glömma bort det. Och bara liksom hela tiden köra på och vara ett familjeföretag. Men det är så jävla viktigt om man får hjälp någon gång. Eller som nu att Bea behöver inte ens hjälpa till. Hon kan ju bara vara hemma. Men för att Ivy sover ju liksom. Men att man bara tar sig den tiden och tar emot hjälp om man kan få det. För att det är så jävla viktigt att bara få tiden för varandra lite. 110%. Och just att få prata till punkt och få höra vad den andra säger utan att man blir avbruten hela tiden. Så det här ska bli jättemysigt. Let's go inside. Alltså vi kommer in på den här restaurangen och jag får inte ens kolla på menyn. John beställer och det är sexigt, jag älskar det. Jag älskar när han bara så här. Vet du vad? Lyssna på mig, jag beställer, det här kommer bli skitbra. Nu är jag så peppad. Okej, wow. Det här är alltså briochebröd, stekt briochebröd. Jag måste nästan sätta på blixten för att ni ska se. Och sen är det som pulled angus. Och sen en äggula på toppen och massa ost. Wow. Det här är alltså förrätten. Det här ser helt otroligt ut. Okej, wow. Men det är liksom rödvin i det här. Man känner ju att det är så här rödvin, så här jättelångkokt kött som bara faller så här. Wow. Okej, wow. Steken ser helt otrolig ut. Okej, hej då. Det bara smälter jag. Nej men alltså, gud. Vilket jävla ställe. Ja, man tror inte. Nej, man tror inte det när man ser det. Dag 3. Nu har jag precis vaknat. Det är salsa musik i bakgrunden och jag ska börja dagen med en kaffe. Alltså den här pangmiddagen som var igår. Jag kan säga att jag har vaknat upp flera gånger i natt av att jag har känt min egen andedräkt som bara stinker vitlök. Och sen bara kände jag i morse när John skulle pussa mig. Jag bara, John, det är samma hos dig. Det är så mycket vitlök där borta. Jo, älskling, jag tror att det blir dubbelborsttändning idag. Jag har borstat mina. Ja, men borsta igen då är en rekommendation från mig till dig. Så, nu tog jag mig ut på en liten morgonpromenad här.
Underbart väder. Och som sagt, nu njuter man av liksom sommar och sol igen när det har regnat i 3 veckor här i Spanien. Det är fan det sjukaste. Men det ska bli så jävla nice att komma tillbaka lite till Stockholm. Och som sagt, catcha upp lite. Men jag älskar verkligen att vara här. Men jag önskar bara snart att, så här, att vi får vår vardag. Och att John lär känna lite nya människor här. Och att sen också bara vara vi två. Alltså inte för att vi inte vill ha Bea här. Det är så mysigt att ha Bea här liksom. Men det är också väldigt behövligt att bara få vara familjen ibland. Och det var mysigt för en gång skulle gå själv. För jag och Bea sitter ju ihop och gör allt ihop. Vilket är så jävla mysigt, jag älskar det. Det är ju myskvällar varje kväll och liksom så här. Och jag älskar det. Men ibland är det nice att bara så här, få en liten stund för sig själv. För annars är det ju så här, vi alla 3 sitter ihop hela tiden. Jag, John och Bea. Så det är nice att bara få lite tid och bara kunna tänka lite själv och bara vara lite själv. För Bea gick faktiskt till gymmet och tränade. Vi har ju gym i huset. Så det är nice. Så hon tränade och jag valde att ta en liten promenad. Jag tänker att jag ska försöka komma tillbaka snart lite i att känna styrka i min kropp igen. Jag saknar verkligen det. Alltså jag har ingen styrka kvar i min rygg. Ja, magen har jag ingen styrka i. Så jag tänker typ nästa vlogg att man kanske ska börja med att sätta ihop lite träningspass. Jag har laddat ner en app som ska vara jättebra för så här lite mammaträning, alltså här postpartum träning och sådana grejer. Då kanske vi kan köra i nästa vlogg att jag kör ett sånt pass och så kan ni få lite tips också. På övningar man kan göra och lite så. Som är snälla för kroppen. För jag vill bara känna mig stark igen. Alltså jag vill få tillbaka styrka i mina armar också. Jag känner mig bara allmänt svag, vilket är helt naturligt när man har haft 2 nära förlossningar efter varandra. Men jag är så taggad på att få känna mig stark och frisk och bra i min kropp igen. Men vi köper på här med lite promenad. Så nu kör vi! Åh herregud, nu är jag tillbaka. Jag är liksom svettig Bea. Och här står 22-åringen så snygg och fräsch. Vad sa du? Hur långt gick du? Nej, jag gick vanliga rundan, men sen pratade jag i telefon. Ja, så jag vände lite och sånt där. Ja. Nej, men jag vände lite och gick den typ igen. För att det var så här, nu vill jag inte gå in än. Och så blir det dålig täckning, du vet, i hörnet där. Jag har en längre runda. Ska jag testa att gå där? Ja, för jag det vet kan vi gå. Nu hur man kan gå runt. Och vi kan ju också testa att hajka den då. Ja. Nu ska jag ta lite grekisk yoghurt och bär och starta igång den här dagen. Och sen ska jag spela in ett samarbete idag igen. För det hann inte färdigt igår. Och sen ska John och jag podda. Det roligaste har hänt. John är hemma från gymmet och berätta vad som har hänt, älskling. Jag kanske ska joina gruppchatten med några grabbar från Brasiliens jiu-jitsu. Förstår ni? Alltså John kommer hem och bara, jag har lärt känna 2 nya kompisar på gymmet. Jag bara, jaha vad kul. Och så kommer han in igen, 3. Så kommer han in igen och han bara, jag ska bli inbjuden i deras gruppchatt på WhatsApp idag. Älskling, jag älskar dig, det är så söt. Jag väntar nu. Vart är min inbjudan? Ja, då kanske vi inte åker till Sverige trots allt. Jag löser. Nu kanske John stannar själv, vet du Bea. Han vill inte längre, nu har han fått kompisar här. Nu flyttar han hit helt tid. Åh fy fan vad obehagligt. Ja, nej, men vi åker nog hem till Sverige ändå. Men jag tror i alla fall att det löser sig här. Vi kommer nog få kompisar. Vi kanske bara inte ska ta med barnen eller ska möta vänner. För det är då vi inte träffar några kompisar. Herregud. Men nu ska faktiskt jag och John gå in och podda. Och jag ber om ursäkt att den här vloggen har varit så jävla rörig. Alltså jag sa det till John och Bea igår. Jag har aldrig varit en så dålig vloggare eller youtuber eller vad fan man kallar sig. Som jag har varit i den här vloggen. För att det har varit så mycket going on, jag har haft mycket jobb, jag har haft mycket andra grejer. Det har i alla fall gjort att jag har velat vara lite närvarande liksom, när vi var på dejt, alltså när vi var ensamma med Ivy. Så jag har liksom så här, glömt lite att ta upp kameran men också inte velat ta upp kameran. Så jag ber om ursäkt för det, det blir en mycket bättre vlogg nästa vecka, det lovar jag. Och nu idag är vi faktiskt bjudna hem till Ida Varg och ska ha en lite playdate med barnen. Inte för att Ivy är så stor som deras barn, men det var de som bjöd in så vi bara, ja men vi kommer gärna, så trevligt. Så det ska vi göra och det ska bli så kul att få se deras otroliga hus. Det ser helt otroligt ut, som ett palats typ.
Så det ska bli jättekul. Men med det sagt säger jag faktiskt tack och hej och vi hörs om några dagar igen. Glöm inte att jag älskar er, glöm inte att jag dör för er och jag lovar en mycket bättre vlogg nästa vecka.